Hej, det här är Nina Myers igen och idag befinner jag mig i tidernas begynnelse för att få en exklusiv intervju med Eva. Eva, kom fram. Välkommen Eva. Jag har förstått att du har lite erfarenhet av det onda och det är dagens tema. Tänkte att du kanske vill berätta om det. Måste du påminna om det? Jag trodde på riktigt att jag gjorde rätt, fast en något i mig sa att det var fel. Berätta vad som hände. Ja, alltså, vi bodde på den finaste platsen någonsin. Vi hade allt man kunde önska sig och livet var helt fantastiskt. Men så träffade jag den där jävla ormen. Han fick mig att tvivla på att Gud visste vad som var bäst för mig. Han fick mig att tro att jag själv skulle kunna avgöra det. Att jag själv skulle kunna vara Gud. Men vet du inte själv vad som är bäst för dig? Tydligen inte. Alltså, jag fattar ju nu i efterhand att jag inte kan avgöra i alla situationer vad som är rätt och fel. Eftersom jag inte vet om alla förutsättningar. Jag vet inte vilka händelser som mina val leder till. Jag kan ju inte se in i framtiden. Men det kan Gud. Och jag önskar att jag kunde lita på honom istället för att lita på mig själv. Du gjorde alltså någonting fruktansvärt fel. Men vad var det som du gjorde? Och varför spelade det så stor roll? Alltså, exakt vad jag gjorde kanske inte är så viktigt. Jag gjorde något som jag visste att jag inte fick. Det stora misstaget, det var nog att istället för att lita på Gud så trodde jag att jag visste bättre. Att jag skulle kunna skapa en egen väg som var bättre än Guds väg. Men vad hände då när du hade gjort ditt val? Lämnade Gud dig? Nej, och det är ju det som är så märkligt. Trots att jag medvetet valde att gå emot honom, att trotsa hans vilja, så lämnade han oss inte. Mitt val fick hemska konsekvenser och vi var tvungna att lämna vårt paradis och livet blev betydligt jobbigare. Men Gud lämnade oss inte. Han ger oss nya chanser och möjligheter hela tiden. Han verkar ha ett otroligt tålamod. Tack för att du berättade, Eva. En sista fråga. Om du skulle ge de här ungdomarna som tittar något råd, vad skulle det vara? Tänk dig noga för innan du väljer vilken väg du ska gå. Försök förstå vad Gud vill med ditt liv. För han vet mycket bättre än du vad som är bäst för dig. Men lita på att oavsett vilka hemska och felaktiga val du gör så kommer Gud alltid att finnas där. Konsekvenserna, de får man leva med. Men Gud lämnar oss aldrig.